Vi på Långören erbjuder ett komfortabelt boende året runt i gammaldags miljö. Stugorna är nybyggda enligt modell av äldre kärgårdstorp. I inredningen har vi använt lokalt hantverk med inspiration av bygdens historia. Stugorna har en egen naturlig tomt utan insyn av grannar. Alla stugor har en egen bastu och sjöutsikt. Området består av grönskande backsluttningar och vackra klippor. Stugorna finns i Torsholma Brände med bilväg ända fram till trappan. Välkomna!